Idag så tänkte jag göra en house tour för det är många av er som har velat se. Och ja, nu har jag fått tillåtelse av chefen att visa en house tour. Så vi går väl in här i huset, så kom. Här är hallen och det är här vi tar av oss. Så att här är liksom, men här är det. Ja, men vi tar av oss. Sen har vi så man kan gå hit. Sen har vi en dörr här. Och sen har vi en dörr där. Så vi går in här. Och här är då köket. Så att det är här vi sitter och äter och ja, gör det. Sen så här. Härin får vi inte gå. Så nu är jag på den förbjudna sidan. Men där är personalrummet, så det är där inne personalen är och har kontor och viktiga papper och allt. Men vi går vidare. Sen här är en dörr, men det är ner till källaren och där har vi väl ingenting. Pingis. Just det, vi har typ ett sånt rum där nere. Gym. Gym. Ja, vi har lite saker. Ska vi gå ner och kolla eller? Mm. Ner i mörkret. Här nere har vi typ vårt typ gym som vi håller på att fixa med, va? Mm. Och ja, men det ska bli lite så här så att man kan vara här nere och greja och typ ha gympa och lite sånt. Pingis. Ja, pingisbord finns. Bollar finns. Några maskiner finns. Ska du visa verkstaden? Här inne är kaos, men här är en verkstad i alla fall vi kan greja. Jag ja. Vi håller på att städa här ju. Mm. Varför också städar vi här? För vi ska kunna ha det lite trevligare. Mm. Men nu går vi upp och fortsätter. Nu är vi upp igen, så nu går vi ut i hallen. Mm. Men nu så finns det att man kan gå upp eller in där, men jag tänker att vi går in här först. Och här har vi typ ja, men ett rum där vi bara kan göra någonting. Spela. Ja. Spela lite och vi har lite filmer och lite spel och pussel. Och lite allt annat. Böcker och ja. Mm. Och sen här har vi så här brukar vi ibland sitta ute och äta. Kan man öppna? Mm. När det börjar bli varmt ut och sånt så kan vi sitta här och äta. Och ja, där ute är gräsmattan. Men vill ni ha en typ house tour utomhus och se allting ute så kan vi göra det i en annan video. Så tumma upp om ni vill se det. Sen kan man gå in här. Och här har vi då en stor tv och soffor där man kan sitta och titta på film. Och sen så här har vi så man kan sitta och pyssla och just nu pärlar och sånt här. Och sen har vi någon gammal tv, det var den vi hade innan där den bara hänger då. Den använde vi inte. Och sen här inne. Hallå. Här inne har vi så ja, men tvätta kläderna. Mm. Men här är inga kläder just nu. Då kan vi gå så här. Men nu går vi och kollar på ovanvåningen. Denna dörren. Och upp här. Nu är vi på våningen och det här kanske ni känner igen. För det är här jag kommer ut från mitt rum. Så här är mitt rum och sen har jag mitt YouTube-rum här. Sen här är typ toaletter. Men jag har ju egen toa på mitt rum.
Och sen så har vi bara här borta typ en annan som bor. Och vi kan inte filma hans rum. Så att det är så här villan ser ut. Och sen har vi typ lite lägenhet och sånt utanför som några andra bor i. Men allt sånt kan jag visa i en utomhus house tour. Men detta var allt för denna house tour. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. Klicka gärna på tummen upp. Och blir det 100 tummar upp så blir det en utomhus house tour. Och kommentera gärna vad ni tycker. Och vad ni tyckte. Dela och premiera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!